Jag kan se tillbaka på ett liv av högst tveksamma beslut. Jag har generat mig, hamnat i prekära situationer och sällan eller aldrig sett hälsan i främsta rummet. Den kommande generationen har det mer förspänt när det kommer till att fatta kloka beslut. Nu får man nämligen frukt eller grönt med varje Happy Meal. Och man kan också få det enligt tallriksmodellen. Det är lätt att välja rätt.